Hejsan, det här var Patrik Larsson. Idag har jag lite spännande nyheter åt det er. Det är nämligen så att Lightroom 5 har kommit i en betaversion. Det står ”beta” här bakom Lightroom 5 och det här med betaversion innebär så att det är en provversion. Det innebär att den kommer inte att uppgradera din Lightroom 4-katalog till en Lightroom 5-katalog, Så du måste skapa en ny katalog för att prova med. Jag rekommenderar också att du inte använder några originalbilder utan att du gör kopior på alla bilder som du ska prova med. Så betaversionen är egentligen för den som vill testa och hjälpa Adobe att hitta fel som de kan ha missat eller att hjälpa till att utveckla programmet. helt enkelt. Det finns faktiskt några riktigt spännande nyheter i den här Lightroom 5 betaversionen. Det första är något som de kallar för smarta förhandsvisningar. Och för mig är det helt suveränt därför att jag sitter på min laptop och jobbar nästan alltid. Och en hårddisk på en laptop är inte så himla stor så att jag har min hårddisk stående på kontoret med alla bilderna. Men ni vet den där känslan när man kommer hem och kommer på att ah, men jag skulle vilja fixa den där bilden nu. Och så har man hårddisken på kontoret. I Lightroom 4 så har vi kunnat göra vissa saker i biblioteket, till exempel sätta nyckelord och så vidare här på högersidan. Men i Lightroom 5 så kan vi använda något som heter smarta förhandsvisningar. Du känner säkert igen de här frågetecknen. De där frågetecknen under mapparna de säger att den här hårddisken är inte inkopplad. Alltså originalen finns inte tillgängliga. Och om jag tittar på den här och försöker att framkalla den så funkar inte det. Det är för att det här fotot saknas. Och det står numera under histogrammet, fotot saknas. så det står ingen sån här stor grej att det här fotot är offline. Utan fotot saknas, det går inte att framkalla. Men i Bibliotek så har jag faktiskt en mapp till, den som heter Lightroom 5 här. Det är också en massa frågetecken på dem. Men om jag går över och tittar på förhandsvisningarna så ser jag att det sitter en liten svart fläck här. Och det gör det faktiskt på allihopa här, det är bara att det tar lite tid innan de kommer upp. Den här lilla svarta fläcken, istället för frågetecknet, säger att ja, men det finns en smart förhandsvisning. Så jag går till framkalla och jag kan framkalla de här bilderna. Alla verktygen är aktiva. Så jag har alltså sparat en smart förhandsvisning av den här. Och smarta förhandsvisningar det kan man spara redan vid importen eller så kan man skapa dem under biblioteket. Bibliotek, Förhandsvisningar och Skapa smarta förhandsvisningar. Här kan man också kasta sina smarta förhandsvisningar om man inte vill ha dem längre. För givetvis så tar de lite plats. I dagsläget så gör de inte i full storlek så att om jag försöker att zooma in i den här bilden i Framkalla så kommer den bara zooma in en liten bit. Den sparar alltså en mindre förhandsvisning för att den inte ska behöva spara alla jättestora. Men jag kan faktiskt exportera den här bilden sen upp till den storleken som den är sparad. Så för mig är det här perfekt att kunna slutföra ett bloggarbete eller ett Facebookinlägg när jag sitter hemma istället för på kontoret. Det här är något som jag har fått efterfrågat jättemycket under mina kurser jag tror att det är något som folk kommer att gilla. Sen finns det en sak som jag har saknat och det är ett äkta fullskärmsläge. Så om jag tittar på bilderna som jag har på min hårddisk, till exempel de här fem, så kan jag bara trycka F och komma till ett äkta fullskärmsläge. Och så kan jag gå igenom mina bilder och titta här. Och Det här fullskärmsläget det använder 1-1 förhandsvisningarna. Så vill du inte sitta och vänta mellan varje bild så, här, så se till att skapa 1-1 förhandsvisningar. Men det är ett riktigt snyggt sätt att titta på bilderna. Vill du komma tillbaka så trycker du bara F igen. Något som också har varit efterfrågat det är en mer avancerad lagningspensel. Och där har Adobe lyssnat, vilket jag tycker är fantastiskt skönt. Ni vet säkert hur det är när man är ute och fotograferar. Det finns flygplan, elledningar, vad det nu kan vara. Att sitta och försöka dutta de här med fläckborttagningen har ju varit ganska svårt. Men om jag tar starta fläckborttagningen nu så ser det inte annorlunda ut, men den agerar väldigt annorlunda. Dels så har de gjort om grunden så att fläckborttagningen är bättre. Men sen är det också så att jag kan dra nu numera. Så jag tar och zoomar mig in på det här strecket. Så där gör penseln lagom stor. Och så målar jag helt enkelt. Och så släpper jag. Och då kommer den leta upp en yta som är liknande. Nu har jag sagt så att verktygen aldrig ska synas. Men om jag sätter tillbaka den automatiskt. Så ser jag att den har hämtat här nerifrån och lagt dit upp. Då kan jag bara fortsätta. Dra en bit till. Och så hämtar den därifrån och lägger upp flyttar jag mig, drar en bit till, sådär, och så hämtar den ett nytt ställe. Men nu zoomar jag ut, stänger av det här verktyget, så ser ni att det här strecket är borta. Så ett väldigt smidigt sätt att få bort oönskade detaljer i en bild, till exempel överstrålning. Startar verktyget, så bara tar och målar över den här. Så jag sätter ingen stor fläck utan jag målar över. Och då tog den ju lite fel yta nu, så drar ner den hit istället. Det är en bättre yta att laga ifrån. Sådär, där, då kan vi ta den här också. Och så bort med den. Stänger jag verktyget, så ser ni att båda de här solfläckarna är borta. Så där har du ett bra sätt att få bort saker i bild som inte är runda. Men de har faktiskt förbättrat det här verktyget på ytterligare ett sätt. Och det det som faktiskt gav mig den största wow-känslan i den här betan. Om jag startar verktyget så finns det en liten knapp här nere som säger visa fläckar. När jag klickar på den så får jag upp en svartvit bild och titta här. Alla de här i himlen, det är dammfläckar. Så om jag zoomar in här så kan jag bara klicka på dem så försvinner de. Tar jag bort den här visa fläckar så är fläckarna borta. Men ni vet ju hur svårt det kan vara att se en fläck. Här till exempel finns en fläck. Klicka i visa fläckar så syns den mycket, mycket tydligare. Så ett oerhört bra sätt att få bort alla dammfläckar. För jag vet hur tråkigt det är när man trycker på print och den där bilden kommer ut stor och fin med dammfläckar kvar. Det ska man förhoppningsvis slippa nu med den här visa fläckar. När jag håller kurser och visar vignettering, alltså hur man kan mörka ner kanterna i en bild, så är det ofta många som tycker att det är ett väldigt, väldigt bra sätt att fokusera blicken mot det viktiga. Problemet är bara att det viktiga måste sitta i mitten, och det gör det ju inte här utan nyckelpigen sitter ju lite grann ut till vänster här. Så tar jag och den här, ja men då kommer den mörka ner hörnerna och fokusera mot den här delen, vilket ju blir lite fel. Men det finns en ny funktion som råder bot på det här och det är ett radiellt filter. Och det här filtret det ligger mellan övertoningsfiltret och justeringspenseln under histogrammet. Och du som är bekant med övertoningsfilter och justeringspensel kommer förstå dig på det här filtret direkt. För det har precis samma funktioner. Så jag sätter exponering på minus, går in i min bild och drar upp en cirkel runt där jag vill göra min justering och så släpper jag. Nu blev det här lite för mycket så jag tar och gör lite mindre. Och där före och efter. Så jag har alltså satt en spotlight på den här nyckelpigen. Och jag kan sätta sådana här spotlight på fler ställen i bilden. Och jag kan dessutom invertera dem. Alltså att göra den här själva spotten till en mörk fläck istället. Nu använder jag bara exponeringen här men jag kan givetvis blanda in kontrast, högdagar, skuggor, klarhet, mättnad och så vidare. Och så vidare. Det här gör att jag tror att jag kommer använda det här filtret ganska mycket. När man vill göra en justering som inte riktigt kräver att man sitter och penslar noggrant men ändå inte funkar med ett övertoningsfilter. Så jag tycker det här radiella filtret känns väldigt, väldigt spännande. Där har du några stycken nyheter i Lightroom 5. Alltså smarta förhandsvisningar som gör att du kan jobba med bilderna trots att de är offline. Ett äkta fullskärmsläge en avancerad lagningspensel. Du kan också se fläckarna i lagningen. Och det radiella filtret. Givetvis så finns det massvis med fler nyheter. Men det här är de som jag tycker är de viktigaste och de som jag känner är de mest spännande. Vill du prova Lightroom 5 så finns den att ladda ner från labs.adobe.com. Det är som alltså en provversion, du ska inte använda den på riktiga bilder, alltså originalbilder och du ska inte tro att den uppgraderar din katalog från Lightroom 4, för det gör den inte, utan är bara för test. Så, så som den ser ut nu, så är den till för dig som är nyfiken och vill prova programmet. Jag tycker att det finns en hel del riktigt spännande nyheter, och det ska bli riktigt kul att se hur programmet ser ut när det är färdigt. Men som det är nu, så känns det faktiskt riktigt bra.